Det här är en kort film om det svenska pantsystemet som presenteras av Returpack. Ja, nu kommer de. Jag tar det här, ja. Panta med det. Hallå, ja. Hjärtinnerligt välkomna ska ni vara. Jag tänkte att jag skulle berätta lite om hur det funkar med pantsystemet vårt. Så sätt er bekvämt bara så kör jag igång. I Sverige pantar vi mer än 140 burkar och flaskor per person och år. Det betyder att nästan 9 av 10 burkar och PET-flaskor återvinns och blir till nya burkar och flaskor. Vi är faktiskt bland de bästa i hela världen på att panta. Jojomän! Vi på Returpack tar hand om alla burkar och PET-flaskor som pantas. Allihop! Det är mer än 1,4 miljarder burkar och flaskor per år det. Här i vår fabrik i Norrköping tar vi emot ungefär 160 000 burkar och flaskor i timmen. Alla dagar i veckan, dygnet runt. Ja, huvva ja, det är mycket det. I fabriken räknas, sorteras, komprimeras och balas burkarna och flaskorna. Varje år klämmer vi ut närmare 13 000 ton aluminium och 19 000 ton PET-material. Det återvunna materialet skickar vi sedan vidare i kretsloppet där det kan användas till nya burkar och flaskor. Pant innebär ju att när du köper drickan din så lånar du burken eller flaskan som drickan är i för en liten slant. När du lämnar tillbaka burken eller flaskan, då får du tillbaka slanten. Och det är den slanten som är panten din. Vi i Sverige införde pant på aluminiumburkar redan 1984. Då var Facebooks grundare inte stor inte. Och på PET-flaskan 10 år senare, då var han lite större. Vi ligger som långt före resten av världen, det är ett som säkert. När jag far utomlands brukar jag skryta om att vi har ett världsledande pantsystem i Sverige. Men det är ju såklart inte bara tack vare oss på Returpack. Vi är ju många fler som hjälper till och ser till att allt flyter på som det ska. Affärerna är såklart viktiga, det är ju de som tar emot alla pantade burkar och flaskor i sina pantautomater med allt stök som det innebär. Sen har vi ju bryggerierna, importörerna och transportörerna. Ja, så är det någon som har knåpat ihop pantautomaten din då. Och det är inte så lätt det inte. Sist, men inte minst, har vi förstås alla fantastiska pantare. Alla tjejer och killar och män och kvinnor och tanter och gubbar och bebisar och allt vad det kan vara som pantar sina urdruckna burkar och flaskor. Det är ni som är motorn i hela systemet. Vem är det då som vinner på allt det här då? Ja, det finns ju som bara ett svar på den frågan. Naturen. Ni förstår, när man använder återvunnen aluminium för att göra nya burkar, då sparar man 95% energi. Dessutom minskar vi råvaruuttaget av bauxit som aluminium framställs av. Även återvinningen av plasten i PET-flaskor sparar massvis med energi. Och det återvunna materialet kan användas i produktionen av nya flaskor. Den energi som vi svenskar gemensamt sparar varje år genom att panta räcker till att värma upp omkring 25 000 villor under ett helt år. Till och med när det är jättekallt. Som du har förstått är Sverige ett föregångsland när det kommer till att panta. Men vi på Returpack, vi vill som bli ännu bättre. Därför jobbar vi hela tiden på att utveckla systemet och få ännu fler att panta mera. Du ska ha tack för att du tittar. Och så varje gång du pantar så tänk på att du gör en insats för vår gamla jord. Tack ska du ha. Jaha, har du pantat klart nu? Bra det, då går vi in och köper lite bullar. Sa inte mamma att vi skulle köpa mjölk? Jo, men du vet, det är mycket mjölk i bullar. Vi måste panta mera.